Hej! Här kommer några tips på hur du kan studera för dig själv på sommaren och eh, först tänkte jag visa sfi-podd Det är en podcast, alltså radio på internet och här kan du lyssna och läsa på texter och dialoger om olika ämnen Här ser du att det står storlek, s, m och l det här är det lättaste, här är lite svårare och här är det mest svåra så om vi går ner och kollar här så... nej, jag får klicka där så till exempel här kan du läsa Vad gör du en vanlig dag? du kan klicka här eller du kan klicka här ser du att här finns en spelare så du kan lyssna och här finns en länk så att du kan ladda ner texten också och det finns en massa olika texter och inspelare. och de förklarar orden också så att du kan lyssna både på uttalet och få förklaringar av vad orden betyder sen har vi Botkyrka Flip. Den har den här konstiga adressen men jag lägger länkar i beskrivningen till filmen så att du lätt kan hitta sen. Och Botkyrka Flipp har gjort en massa filmer, många där de vad heter det, har telefonsamtal, dialoger så det är bara att klicka här på de olika filmerna och kolla så finns det massa olika ämnen, ibland är det text också, jättebra Och om man går hit till meny så kan man kolla kategorier och då ser ni att det finns filmer på olika språk här också så här måste man klicka lite men det finns på arabiska, engelska, franska kinesiska finns några filmer, kurdiska och persiska så att det är bara att kolla här så kan du hitta både om studieteknik och om texter och grammatik och olika saker Sen om du använder facebook så finns det ju massa olika saker Jag tänkte tipsa om... inte den Jag tänkte tipsa om en grupp här som heter Svenskt uttal Här står det, Svenskt uttal och admin för Svenskt uttal är Olle Kjellin, han har många grupper på facebook och han är en väldigt duktig och erfaren lärare med mycket kunskap så i hans grupper, till exempel svenskt uttal och gruppen vi studerar svenska kan man få bra svar på frågor om eh, uttal och ord och grammatik och så så att om du är på lite högre nivå bara kanske sfi c är lagom att börja kolla på honom så till exempel den här är jättebra, det är många lärare som svarar på frågor här det är inte bara Olle så man kan snabbt få bra professionella svar i hans grupper Det var det jag tänkte på. Fråga om det är något du inte förstår och kolla länkarna i beskrivningen så hoppas jag att du får en trevlig sommar och försök träna lite svenska så du inte glömmer allting när du är ledig Ha det gott! Hej då!